3213. Vi ser här. Skriver här. Så, vi har x där. Här är 0,9 där. Sen har vi 0,7 där. Och 0,3 där. Och den här är 0,4. Och i. Vad är frågan? Figuren visar ett 3D-diagram. Så vi tror att både x och y är 0,1. Vi tror att x är 0,3. Och y är 0,6. Har någon av dem rätt eller har båda fel? Vi tittar. Som vi har sagt, om man adderar båda grenen då, det ska vara 1,0. Så det måste vara x är lika med 0,1. Och det är samma sak här, om man adderar den, så det ska vara 1 också. Så det måste vara y är lika med 0,6. Så båda har fel då. X är 0,1 och y är 0,6. Så några av dem. Sofie har satt rätt för x men inte för y. Och Peder har sagt rätt för y men inte för x. Så båda har fel.